tidig utvisning, men försvarsmässigt här i andra halvlek så har man ju gjort det på ett väldigt bra sätt. Och definitivt. Och ja, Öster har väl visat en stabilitet som man behöver för att fortsätta ligga i topp. Håller du med om det? Ja, och man kommer ju att vinna den här matchen. Det gör man. Nu får man det. Jag tycker att genom detta då. Nej, där ska vi se här nu om Donko. Nej, han hittar. Saknar. Ett visst bolltapp har de här. Ja. Nu ska vi se här nu. Kommer den till Donko här. Högerhörna. Från Östlin. Och målvakten. Bollen ut till Kjärse. Och bra spelat av honom ut till Östlin igen. Ska vi se. Ska bli intressant här att se här nu sista 11 minuterna här lite hur. Jo. Norby agerar. Nu den går inte att keepen, va? Ja. Eller? Ja. Nej. Nej. En miss av Donko där, men Nukic. Nu har de ett bra läge, Öster. Nu har de ett bra läge för kontring här. Östlind på sin vänsterkant. Och den här gången ut till Donko här. Och ett inlägg från högerkanten. Nu har verkligen kommit in i de här sista 10 minuterna. Nu spelar bra fotboll just nu. Mycket bra. Mycket bra. Man har närmar oss pausen. Och min summering av första halvlek är ju att jag tycker Norby var det bäst och hade ju en jätteläge där i. Absolut, tränaren här har en förändring. Så är det. Och tittar vi där nu. Kjärse. Vilka ytor som Öster får på sin vänsterkant. Nu kommer Östlin fram. Det vill vi betona också. Att vi tycker både du och jag att det var ett rött kort. Det var ett rött kort. Så att det. Så det känns inte riktigt bra med de här missnöjesyttringarna, tycker inte jag. Ja, Öster håller i bollen väl på högerkant. Nu är det Strömberg. Och ja, så att nu kan man nästan tro att det är Norby som är en man kort med tanke på hur det ser ut just nu. Men det är Östlin med ett vänsterinlägg, men där är Norrby-försvaret samlat och Björn Berglund får aldrig tag i bollen. Men man ser också Isak Kjase där och Elby, ska vi bara vakta lite. Bra försök, ja visst. De har startat relativt starkt. De har ju bara en förlust och har ju faktiskt imponerat i de cirka 2000 åskådarna. Absolut, och det får man ju inte glömma bort att Öster har ju bästa publiksnittet i hela Division 1. Och tittar lite på publiksiffrorna i Superettan i serien över. Och Öster har alltså varit bland de topplagen där publikmässigt. Så att fotboll. Tajmat, men Carl-Johan Lindblad fick undan bollen. Men jag har inte haft några större problem med Joakim Östling.
Så att det är en klasse. Bollvinnare som blir stoppade här nu. Nej, Velik kan hålla i bollen.